Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på New Wave Groups Q3-rapport för 2023. New Wave har ungefär 24 000 ägare på Avanza, har ett market cap på omkring 12 miljarder och Torsten Jansson, vdn, är största ägare med 34% av kapitalet och 82% av rösterna. Siffror då från rapporten. Ja, omsättningen gick upp något, 5% från 2,2 till 2,3 miljarder under Q3 2023. Men rörelsemarginalen ner något från 17,8 till 16,3, vilket visserligen är över målet på 15, men ändå en minskning som gör att rörelseresultatet minskar något från 398 till 381 miljoner. Vinsten går också då ner från 304 miljoner till 271 miljoner. Sen har vi då det stora lagret som fortsätter att växa. I Q3 2022 så la ju värdet på 4,8 miljarder i deras lager. Samma siffra då för Q3 2023 är på 5,8 miljarder, alltså en ökning med ganska precis 1 miljard, upp 20% lite drygt. Så ja, vid det här laget så ligger det väl en och annan tröja i det där varulagret, men samtidigt så vill man ju kunna leverera sina produkter väldigt snabbt till sina kunder, har man ju sagt, och samtidigt har man väl också sagt att man ska snarare vara mer orolig om lagret minskar, för det skulle ju innebära att de räknar med mindre efterfrågan i framtiden. New Wave delar upp sig i 3 olika segment. De har företag, de har sport och fritid och de har gåvor och heminredning. Ja, i företag så säljer man profilkläder, alltså har du en butik som alla ska ha på sig samma tröja med butikens logo, då kan man höra av sig till den här delen av New Wave då för att få tag på det. Och så är det en del andra yrken såklart också som ingår här. Man kan läsa lite mer i detalj på bilden om man pausar och vill läsa lite mer om de olika segmenten där. Har lånat en förklaring här från deras senaste årsredovisning. Sen har vi då segmentet sport och fritid som säljer sport- och fritidskläder helt enkelt. Craft är väl det märket som de flesta kanske känner till. Det är väl deras mest kända varumärke i hela bolaget skulle jag tro här. Och de säljer ju även kläder till idrottsföreningar som behöver nytt matchställ. Ja, då kan de fixa det, och det är väl också här som man behöver ha ett stort lager, för ett fotbollslag kanske inte nöjer sig med 7 stycken tröjor utan de behöver en hel laguppsättning på en gång för att det ska bli en beställning till exempel. Sen har vi då till sist gåvor och heminredning som, det är väl väldigt mycket glas som gör det i Kosta Boda och Orrefors framförallt. Men som ni ser i tabellen där så är det ju en betydligt mindre del utav bolagets intäkter. Det är väl kanske 10% utav New Waves inkomster som de står för. Ser ju där i tabellen att de plockar in ungefär 200 miljoner i intäkter under både 2022 och 2023, medan företag och sport och fritid båda drar in ungefär 1 miljard vardera. Jag ser att företagsdelen drog in lite mer här nu under 2023 jämfört med sport och fritid, men det är i de 2 segmenten som de stora pengarna rullar in här i alla fall när det gäller New Wave. Den geografiska spridningen är väl kanske lite större än man kunde tro. Det är ju inte bara Sverige här, långt ifrån det, utan 79% av försäljningen kommer ju utanför Sveriges gränser, och Sverige är inte ens största land. Som vi ser här så är USA störst på 22% av intäkterna mot 21% då i Sverige. Sen delas ju resten av världen in i olika regioner här. Kanske mest intressant att se Centraleuropa som växer rejält här, medan flera andra delar står still eller minskar något. Så här ser man väl då den tillväxtpotential som finns då om man kan öka marknadsandelarna då utanför Sveriges gränser, för som sagt då USA och Centraleuropa drar in ungefär lika mycket pengar vardera som hela Sverige gör, så att det finns ju lite fler människor att nå ut till i både Centraleuropa och i USA då, jämfört med vad som bor i lilla Sverige. Då ska vi ta oss igenom vd-ordet här från Q3, och för att citera då Torsten Jansson, vd och koncernchef: nytt all time high i nettoomsättning, fortsatt god rörelsemarginal. Trots en mycket utmanande marknad med prissänkningar på en rad basvaror ökade vi vår nettoomsättning till 2,3 miljarder jämfört med 2,2 miljarder. Rörelseresultatet minskade något till 381 miljoner jämfört med 398 miljoner, men är fortsatt på en mycket bra nivå. Rörelsemarginalen blev därmed 16,3% och är den näst högsta någonsin för ett tredje kvartal. Med tanke på den minst sagt utmanande marknaden, framförallt inom detaljhandeln, är jag väldigt nöjd, stolt och glad över resultatet och kan konstatera att vi fortsätter att ta marknadsandelar. Jag tycker kvartalets resultat visar vilken styrka vi har även under mer utmanande förhållanden, vilket vi även visat många gånger tidigare. 9 månader, nytt all time high i både nettoomsättning och rörelseresultat. Under de 9 första månaderna ökade nettoomsättningen till 6,7 miljarder jämfört med 6 miljoner, och rörelseresultatet ökade till 1 miljard 58 miljoner jämfört med 957 miljoner.
vilket både är ett nya all time high för perioden. Rörelsemarginalen blev 15,6%, vilket i princip är i linje med föregående år. Rullande helår. På rullande helår uppgår nu nettoomsättningen till 9,5 miljard med ett rörelseresultat på 1,6 miljarder, vilket innebär en rörelsemarginal på 16,7%. 2020 var nettoomsättningen 6,1 miljarder, vilket ger att vi på 2 år och 9 månader haft en försäljningstillväxt på 3,5 miljard eller 57%. Under samma period har rörelseresultatet gått från 545 miljoner till 1,6 miljarder, en ökning med 1 miljard 59 miljoner eller hela 194%. Kassaflöde och balansräkning. Kassaflödet från den löpande verksamheten uppgick till 173 miljoner, jämföra med minus 200 miljoner, en förbättring med 373 miljoner. Vi har fortsatt en mycket stark balansräkning med en soliditet på 55,8%. Framtiden. Vi står mycket starkt rustade framåt, både när det gäller organisation, varumärken, produkter med mera. Jag är fast övertygad om att vi kommer att fortsätta ta marknadsandelar, vilket kommer att betyda god tillväxt igen när marknaden planar ut eller vänder. Det vore väl förmätet att säga att man är glad för lite sämre tider, men man måste komma ihåg att det ger möjligheter till att växa genom förvärv. Vi har genomfört 2 förvärv och vi har såväl ekonomiska som organisatoriska resurser att genomföra fler om rätt möjligheter kommer. Med en stark ekonomi och balansräkning kan vi även upprätthålla stora lager och full service på lagersortimenten, vilket troligen inte alla konkurrenter kommer kunna. Detta kommer att ge oss möjlighet att fortsätta ta marknadsandelar. Framförallt sportbranschen har varit och är fortsatt tuff, vilket till viss del berott på vikande försäljning, men även på att våra kunder inom sporten haft stora lager. Detta håller successivt på att rätta till sig, vilket inom 1-2 kvartal ska gynna oss med tanke på våra möjligheter att leverera från lager. I ett väldigt kort perspektiv är det svårt att bedöma marknaden, men vi bör fortsatt kunna ta marknadsandelar. Inte minst Craft, där vi har mycket stora tillväxtmöjligheter på teamwear i hela Europa. Detsamma gäller Crafts skor som ska kunna växa i många, många år. Jag känner att vi ska kunna göra det ännu bättre framåt än vi tidigare presterat bakåt. Orkar man lyfta blicken mer än ett kvartal känner jag mig trygg i att vi ska kunna leverera fortsatt god tillväxt. Resan har bara börjat. Tack alla! Och tack säger vi då till Torsten Jansson för de fina orden. Då har vi bara ett par rubriker här från rapporten plockat ut här. Vi såg ju lite minskade marginaler, bland annat bruttomarginalen gick ner något, från 49,4% till 48,6%. Det är någon jättestor skillnad, men en nedgång i alla fall. Det förklarar man ju bort då med att BTC Activewear som man har förvärvat har lägre marginaler i nuläget i alla fall. Och sen så är det ju även en del ändringar i valutakursen som har påverkat. Det har ju varit väldigt volatilt på just valutamarknaden när det gäller svenska kronan jämfört med framförallt euron och dollarn. Sen har vi även då inte helt oväntat ett ökat finansnetto och tredubbla faktiskt finansnettot från 2022 i Q3. Då betalar man 33 miljoner då 2022, nu är man uppe i 99 miljoner 2023 och ja, det beror ju såklart då på stigande räntor, men även om man då har ökat nettoskulden då från förvärv och även då lageruppbyggnad. Till sist så fick man även förvärva Tenson som säljer outdoorkläder. Fick man köpa för bara en enda krona faktiskt. De sålde grejer för 130 miljoner ungefär 2022. Man gick minus 8,5 miljoner samtidigt, så att det är då ett varumärke då som man ska försöka vända runt där och få in i New Waves maskin eller vad vi ska kalla det för, och få upp marginalerna där i deras system och se om man kan vända det där till vinst. Och de säger att det beräknas ge positiv effekt på resultatet för New Wave redan 2024. Till sist då kan vi kolla lite snabbt på kursutvecklingen här för New Wave de senaste lite drygt 5 åren sedan början på 2019, där vi ser att efter coronatappet där 2020 så har man ju stigit ganska rejält. Sen är man väl en liten bit från all time high-siffror här, men aktiekursen har ju då stigit lite drygt 300% sedan början på 2019, vilket inte är fy skam direkt. Jag tror väl Stockholmsbörsen har väl gått upp ungefär 100% under samma tid, så att det har varit en riktigt trevlig resa man har varit med där hela vägen sedan den här grafen startade i alla fall. Då återstår det bara att kort nämna att det här bara är en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack för din tid. Tack för att du lyssnat eller tittat på Rapodden som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcasts. Går såklart jättebra att bara lyssna, men man missar en del om man inte får med de visuella elementen. Nämner ju inte exakt allting som står på bilderna som kommer med på videon här, så att för maximal upplevelse så skulle jag väl kanske rekommendera att
ta del av videoversionen, men ja, den finns i alla fall i ljudversion också om man är mer intresserad av det. Så ja, tack så mycket, så hörs vi i nästa rapport.